God morgon allihopa! Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag promenerar och pratar lätt svenska, enkel svenska. Och ni kan skriva era kommentarer. Idag är det lördag den 8 juni 2024. Klockan är 10. Så välkomna. Vi ska promenera från klockan 10 till klockan 11. Välkomna. Hur mår ni? Mår ni bra? Jag mår bra. Jag är i Stockholm. Idag ska vi promenera i Stockholm. Vädret. Det är ganska kyligt. Det är inte varmt. Det är plus 15 grader ungefär. Det blåser inte. Det regnar inte. Himlen är inte blå. Eller himlen är blå och moln. Det finns moln på himlen. Det är ganska mulet. Imorgon kommer det att regna. Men idag helt okej. Så idag ska vi promenera i Stockholm. Ni får titta fram. God morgon. Titta vad jag har hittat. Det är någon som håller på och renoverar sin lägenhet. Och här finns det lite saker som de tänker slänga kanske. Lockar i håret. Tack. Ja, det var snyggt. Jag tyckte också det var snyggt i morse. Tack. Titta, det här är en tvättmaskin, eller hur? Eller en diskmaskin. Tvättmaskin, diskmaskin och lite skräp. Byggskräp, kartonger, glas, kanske balkongglas. Så det är någon som renoverar sin lägenhet. Okej, vi går fram. Det är lördag och det är inte så mycket folk här i Stockholm. Eller på den gatan jag går nu. Hej Gran Canaria. Titta. Tirsa kom precis tillbaka från egen promenad. Svettig. Nej men det är varmt där. Här är det inte varmt. Jag har en jacka med mig i ryggsäcken. En jacka för säkerhets skull. Cyklar står parkerade. Thai Kina supermarket. Vietnam, Japan, förlåt, Kina, Thai och så vidare. Och det är stängt kanske. Eller jag vet inte. Här titta, man kan köpa asiatiska saker, mat, stark mat, såser från andra länder. Jag gillar affärer, sådana affärer. Man kan köpa lite nya saker, smaka på på lite nya grejer. Titta här. Det står att det är öppet nu. Måndag till fredag 10 till 19. Lördag 10 till 18. De har precis öppnat. Och söndag 11 till 17. Nu är det lördag och de har precis öppnat. Vi ska fortsätta fram här. Vi ska gå längs den här gatan. Vi ska gå framåt. Vad är det för gata? Vad kan man se gator?
Här kan vi se, det är Fleminggatan. Det här är Fleminggatan. Och den här är Polhemsgatan. Det är Polhemsgatan. Vi ska gå ditåt. I Stockholm får man inte köra. Inne i Stockholm får man inte köra. Man måste vara uppmärksam på alla dessa skyltar. Man får inte ha dubbdäck. Men det är på vintern. Så när man åker bil, när man kör bil, får man inte köra på alla gator. Man måste titta lite på skyltar. På vissa gator får man inte köra med dubbdäck. Vad är det här? Det här måste vara sen. Det här är här går man grön. Huvuden trä. Det här är ett övergångsställe. Det här måste vara ett sjukhus. Det är ganska stort. Här för allas trivsel. Håll oss kopplade. Och plocka upp efter oss en hundvalp och en kattunge. Så för alla som har hund och katt, man måste plocka upp efter dem när de har bajsat till exempel. Barbara kan inte vara med på mötet. Måste vara på ett annat möte, så kan det vara. Där kan man se att solen skiner. Där skiner solen. Här är det skugga. Vi går i skuggan. Vi går i skuggan. Vi får se. Jag tror att vi ska gå tills den här gatan är slut. Och sen ska vi svänga höger. Jag har kollat lite på kartan. Så vi ska gå dit. Rakt fram och sen till höger. Vi promenerar i Stockholm. Och vi ska gå mot Gamla stan. Jag vet inte om vi hinner fram på en timme. Jag går ganska långsamt. Jag går sakta. Och jag går och pratar samtidigt. Så det kan vara lite svårt. Det är lite svårt för mig. Aha, okej, nu vet jag var vi är. Så ni kan kolla på kartan själva. Det är Polhems... Eller vad var det? Polhemsgatan. Sopstation. Återvinningsstation. Här kan man sortera sopor. Så. Den här gatan heter Hallmansgata. Titta vilken liten balkong. Balkongen är mycket liten. Det står många blommor där på balkongen. När solen skiner då är det varmt. När solen går i moln då blir det lite svalare. Det blir kallt. Titta vilken växt. En växt med ganska stora blad. Titta. Undrar om det kommer blommor. Det här är en växt som växer längs olika staket och klättrar upp på väggarna och så. Jag gillar sådana. Speciellt på när det blir sommar. Då är det jättevackert. Det här är rhododendron. Klätterväxt, ja. Klätterväxt. En växt som klättrar. Det är två stycken växter. Jag går ner för trappan. Här kan man köra sin barnvagn kanske. Det är en ganska hög trappa. Den är lång, ser ni? Den går ända uppåt där. Och det finns en till trappa där nere. Så vi ska gå
trappan. Vi tar den här trappan också. Och fortsätter vidare. Vad är det här? En liten uteplats. En liten uteplats. Och där är balkonger. Det är balkonger. Det är lite svårt när det är mitt i stan. Jag bor ju i en liten stad. Man kan säga att jag bor i en by. Vi har mycket skog. Vi har mycket gräsmattor. Uteplatser mitt i naturen. Men här är det lite sådär. Så den här balkongen är inte för mig. Jag gillar att sitta ute och titta på alla träd, fåglar och allt möjligt. Så här är ett övergångsställe. Och vi fortsätter. Nu ska vi gå längs vattnet. Det är vatten där. Stockholm ligger på öar. En ö, många öar. Och det finns jättemycket vatten överallt. Här ska vi gå. Man ska akta sig för cyklister. Det är många cyklister här. Så jag måste titta höger vänster. Det finns den här promenadvägen är uppdelad i 2 delar. Den här delen är för de som går, för gående. Den där delen är för de som cyklar. För alla cyklister. Och här är vatten. Där är det Stockholms centrum. Stockholms central. Det finns en lekpark för barn som bor i närheten. Man kan inte riktigt släppa sina barn att de ska gå ut och promenera själva. Man måste gå med dem. Där i Märsta där jag bor kan barnen promenera själva. De kan leka tillsammans själva. Men inte här. Här måste man vara med sina barn. De här barnen är små. Det finns fortfarande många affischer. Imorgon är det sista dag för EU-val. Jag har inte röstat ännu. Jag ska rösta imorgon. Jag väntar tills imorgon, till sista dagen. Håll gränsen mot djurplågeri. Så det är olika affischer med politiska affischer med det de vill göra sen när de blir valda. Sen det är många som joggar, promenerar. När man går fort, då är det en rask promenad. Man tar en rask promenad. Och här är vatten. Man kan gå och titta på vatten. Där är det också vatten. Damm. 2M. Damm. Du röstade i torsdags. Tirza röstade i torsdags. Jag ska rösta imorgon. Vad säger du? De här 2 husen, de är lite speciella. De är jättefina. Undrar vem som bor där. De som bor där har en jättefin utsikt över hela Stockholm säkert. Eller inte hela, men i alla fall över centrumet. Här finns en liten brygga med bänkar. Här kan man sitta och vila. Molnen speglas i vattnet. Där är det himlen och med många moln. Och de där molnen, de speglas i vattnet. Och huset, byggnaden, speglas också i vattnet. Så här ser det ut. Mycket fint. Vi ska gå rakt fram och sen ska vi gå över det här vattnet. Gå över en bro.
Där borta är det tåg. Det är tågstation. Det här är en tågstation. Stockholms central kanske? Jag vet inte. Ja, det är en fin utsikt. En fin utsikt. Många i Stockholm här gillar att jogga. Lördag morgon. Här är det några änder. En and. Flera änder. De sover. De ligger och sover. De här änderna, de ligger och sover. Och den där står och sover. Sover stående. Sover liggande. Ligger och sover, står och sover. Vi fortsätter. Karlbergskanalen. Det måste vara den, va? Det är jättebra om ni tittar på kartan och säger vad det är vi ser. Jag brukar ju kolla på Google Maps eller någon sån här karta för att se vad det är som finns i närheten, vilka byggnader vi går förbi. Jag vågar inte, se när jag går på gräsmattan. Jag vågar inte gå här. Jag måste ta den där sidan. Så att jag inte blir överkörd av alla cyklister som åker förbi, cyklar förbi. Titta, det här trädet växer i vattnet. Tror jag. Eller nej, trädet växer här. Titta, här är stammen. Här är stammen. Här. Och så går hela trädet som hänger över vattnet. Ni väntar på mig varje lördag. Jag väntar på er varje lördag faktiskt. Ser ni? Trädet är böjt eller hänger. Eller på något sätt växer så här parallellt med vattnet. Varför? Jag vet inte. Ett speciellt träd. Lite konstigt. Okej, vi fortsätter. Här har jag aldrig promenerat förut. Det här är första gången jag går här. Och det är fint. Här finns det också en brygga. Konstigt hur naturen tänker ibland. Exakt. Hur tänker naturen? Det vet vi inte. Här finns en brygga. Med många båtar där borta. Och det finns en dörr, en grind. Man kan inte komma in där. Båtklubben Sankt Erik. Kameraövervakning. Där finns kamera där uppe. Det finns kamera så man får inte gå in där. Kungsholmens strand. Det är Kungsholmen. Ja, den här platsen, den här ön heter Kungsholmen. Så vi promenerar på Kungsholmen. Och sen på måndag tar de bort alla affischer. Eller redan imorgon, vi får se. De är överallt. Man kan inte missa, det är val. Det är EU-val. På tv kan man se debatter. Politiska debatter. Man kan lyssna på vad alla politiker har att säga. Eller partier. Ett parti. Flera partier. Det är många partier. Tack snälla. Vart ska vi resa till sommaren? I sommar? Ja, vi ska resa här i Sverige.
Vi ska inte åka utomlands. Vi ska resa i Sverige. Vi ska inte vara hemma. Men vi vill utforska lite här inne i Sverige. Titta, det är en nallebjörn som sitter på sopkorgen. Soptunnan, sopkorgen. Det är en nallebjörn. Gul och blå. Med en mössa. Studentmössa. Det är många som tar studentmössa, ja. Det är många som tar studenten den här veckan och nästa vecka. Ta studenten betyder det är att sluta gymnasiet. Att sluta gymnasiet, när man är klar med sina studier. Då säger man att man tar studenten. Ta studenten. Titta, där är det några fåglar. En fågel, flera fåglar. Det ser ut som att det är en fågelmamma och en fågelpappa. Och så 2 fågelungar. De är så små, titta. Fågelungar. Det är barn. Fågelungar. En unge, fågelunge. 2 fågelungar. En gås. Flera gäss. De är söta, ja. De är söta. De är små, men de växer så fort. De växer så fort. Nu är vi under en bro. Det där är en bro som går över kanalen. Gåsbebisar, gässlingar. Ja, mycket möjligt. Yes. Jag vet inte. Jag tror det. Varför inte? Gässling. Låter rimligt. Ni kan kolla upp det. Så nu står vi under bron. Det här är en bilbro. Där åker bilar. Där kan man också gå. Det finns också en promenad. Inte promenad, men en gåväg. Man kan gå över bron. I Korea. Vad kul. Från hela världen. Jättekul. Som sagt, vi får se vart vi kommer. Ja, vi går mot Gamla stan. Men jag går sakta. Jag går sakta och tittar runt. Så jag vet inte om vi hinner till klockan 11 komma till Gamla stan. När man går utan att prata, då hinner man kanske på 20 minuter att komma dit. Här är det en cykelverkstad kanske. Det står kajakuthyrning, kajakkurser, guidade kajakturer. Och det är en massa cyklar där. Så här kan man hyra en kajak, en båt, en motorbåt, en liten. Det är väl trevligt. Och där är det en kajak, ser ni? Den vita båten är en kajak. Han paddlar. Han paddlar. Kajakvagnen. Jag vet inte vilken dålig kvalitet. Jag vet inte. Jag har bra kvalitet här i alla fall. Här finns det en skylt. Det är byggarbete. Där står det byggtrafik. Så det är bygg på gång. De håller på att bygga där. Man ser att det är en grävmaskin. De bygger någonting. Trevligt säkert.
Här finns det en bänk man kan sitta och sola. Och så kan man titta över vattnet. En fin utsikt. En fin utsikt. Där är det utegym. Man kan träna ute. De som joggar, de som springer här, tränar. De kan stanna, göra en paus och träna lite. Ett utegym. Utegym. Här finns det en bänk också. Man kan sitta här och vila och titta på bygget. Inte så trevlig utsikt. Ni tycker att gamla videor är bra som har undertext. Jag fixar undertext efter liven eller lite senare idag. Jag måste göra det manuellt. Kungsholms strandstig. Det här är en stig. Det är strand, så strandstig. Det finns lite historia här. För de som är intresserade. Det finns på engelska. Så här mycket är det på svenska. Så här lite är det på engelska. Det här är en sammanfattning på engelska. Så det här är en strandstig. Heter det. Strandstig. Och det är så många som joggar och tränar. Man vill nästan också börja springa. Jag gillar inte att springa, men när man ser så många vältränade, då vill man också börja springa. De är duktiga. Här finns det en liten brygga. Här kan man också sitta och fika om man vill. Det finns bänkar och bord. Här är utsikten mycket fin. Tänk, man kan ha picknick här. Man kan sitta och titta. Kolla vilken utsikt. Där är det Stockholm central, det vet jag. Där är det centralstation och tunnelbanestation, busstation, allt ligger där. Nej, vad heter det? Kajak. Kan man grilla här? Nej, det får man inte. Bara dricka kaffe och äta bullar. Medhavda bullar. Det finns inget café som jag kan se. Inte här precis. Men det kanske finns ett café bakom det stora huset. Den här byggnaden, där är det arbetare. De håller på och gör något. På lördag också. Lördag och söndag. De är inte lediga. Jag är ledig, men inte de. Så vi fortsätter. Här finns det också en bro. Men vi ska inte ta den bron. Vi fortsätter vidare och tar nästa bro. Vi tar nästa bro. När solen skiner är det varmt. När solen skiner blir det varmt. När solen går i moln blir det svalare. Går i moln betyder försvinner bakom ett moln. Han springer jättesnabbt. Den här bron är lite mindre. Den här bron är kanske bara för... Jo, det finns bilar här. Bilar här och bilar där. Det är en till bro. Sen är det många broar. Många broar. Den här papperskorgen är överfull. Den är full, överfull. Där är det bänkar man kan sitta. Man kan prata med sina kompisar.
och vila i solen. Midsommar i norra Frankrike. Svenska klubben firar midsommar. Han springer tillbaka nu. Han springer mycket snabbt. Här är det en sparkcykel. Elsparkcykel. Och det här, titta, det här är en cykel. Den är jätte rostig. Det här är rost. Det här är rost. Cykeln är rostig. Titta. Det är rost. Orange färg, brun färg. Nu är jag smutsig om fingrarna. Mina fingrar är smutsiga. Den här cykeln var i vattnet. Vrak, ja. Cykelvrak. Så kan man säga. Så den här cykeln hade legat i vattnet jättelänge. Och nu ligger den här. Så jag kan säga hade legat. Jag kan inte säga har legat. Titta. Orangea fingrar. Rör inte min cykel. Jag kom och hämtade den då. Den ligger här och väntar på dig. Den är helt... Nej, jag tar med mina smutsiga fingrar. Kolla. Den är helt rostig. Det här är rost. Cykeln är rostig. Vad ska jag göra nu? Man kan inte tvätta sina händer där. Ser ni, jag kan inte komma ner. Om jag lyckas komma ner så kan jag inte komma upp igen sen. Den här bron vill jag ta. Det här är en promenadbro. Det är bara människor kan promenera där, eller cyklister. För där är det bilar och bussar, ni ser själva. Det är en stor bro. Jag når inte vattnet exakt. Och den här bron kan vi ta. Men då måste vi komma upp på något sätt. Vi måste komma upp på något sätt. Där borta kan vi komma upp. Gnid fingrarna mot något blad. Eller gräs. Blad faktiskt. Den idén gillar jag. Jag tar ett blad. Det här är ett blad. Jag tar ett blad. Gräs. Finns inte så mycket gräs som ni förstår. Och så gör jag så här. Vi får se. Nu blir mina fingrar gröna istället. Här är bara för cyklar. Men jag tror vi tar den vägen i alla fall. Så nu blir mina fingrar lite bättre. De blir svarta. Ser ni? De blir svarta nu. Jag måste hitta någonstans att tvätta. Jag har ingen servett. Jag brukar ha våtservetter i min ryggsäck. Jag har en vattenflaska faktiskt. Jag har en vattenflaska så jag kan skölja mina fingrar. Jag kanske ska göra det. Den blir bara smutsigare och smutsigare. Det är sant. Faktiskt, det är sant. Jag har en vattenflaska. Vad ska jag göra? Jag ställer min kamera där. Så kan jag skölja. Jag kan inte riktigt. Här finns det en... Ja, okej. Så. Jag har min ryggsäck. Och i ryggsäcken någonstans så har jag min vattenflaska. Då ska vi se. Jag har en jacka som ligger här. Och här är min vattenflaska. Här. Så. Det blir jättebra. Nu kan jag skölja. Ja. Mina fingrar. De blir inte helt rena. Men det blir lite bättre. Ser ni, nu blir de blöta. Och lite renare. Så. Det blir jättebra. Så kan jag ta en klunk vatten också. Fint. Nu kan vi fortsätta. Nu är det bättre. En kundvagn står det. Varför står en kundvagn här? Titta, det är bara för gående. Det är inte för cyklister.
Man får inte cykla här, man får bara promenera. Den här bron heter Blekholmsbron. Det är 3 ord inne. Blekholmsbron heter det. Så nu går vi över bron. Vi går över bron. Här finns det många hänglås. Titta. Det här är ett lås. Det står B plus R. Så det är 2 namn. Kanske ett par som älskar varandra. Man låser ett lås med en nyckel och sen kastar man nyckeln i vattnet. Och sen lever man lyckliga i alla sina dagar. Titta vilken utsikt. Man kan bara stå här och njuta av utsikten. Eller hur? Här är det många hänglås. Här är det jättemånga. Vissa lås är gamla och rostiga. Gamla och rostiga. Det här låset är gammalt och rostigt. Vissa lås är ganska nya. 2019. Och det här är ett nytt lås, förstår ni? 2019. Det här låset 1994, förstår ni? Hur gammalt är det här lås då? Det här låset. Det måste vara... Finns inget datum på dem. Sen är det rost. Låset är rostigt. Ska se nu, kanske vissa. 2018. Det här är 2018. Vissa lås är av dålig kvalitet. Det här är ingen nyckel. Det finns en kod. Så man låser ett lås och glömmer koden. Det är kanske så det funkar. Okej, men vi fortsätter. Vi går vidare. Slussen. Nyslussen. Nej, jag har inte sett. Jag ska gå dit nu och kolla. De håller på och bygger om Slussen. Det är en del av centrala Stockholm. De håller på och bygger om. De är inte klara riktigt. De har öppnat en del. Plocka upp efter mig. Underhålls ej vintertid. Ej betyder inte. Så nu går vi på andra sidan. Vi har gått över bron. Nu går vi på andra sidan. Det här är gym. Utegym kanske. Ja, det är utegym. En enklare variant. Ja, kolla. Man behöver inte göra så mycket i Stockholm. Man kan bara gå längs kanalen här. Titta vilket träd. Alltså trädet växer här. Och så är trädet böjt och ligger i vattnet. Trädet trivs bäst så. Vad är det för typ av träd? Titta. Det växer inte rakt så här upp utan parallellt med vattnet. De renoverar, säger de. Och det här trädet, titta, det måste vara jättegammalt. Det har gått sönder också. Trädet är sönder här. Där är det en kajak. Och de sitter i vad heter det? Utan tröjor. De tycker det är varmt. Det är 15 grader. De har inga tröjor på sig. Man säger bar överkropp. Man är inte naken, men från man säger bar överkropp. Ja. Trädet heter al.
konstiga träd heter al. Jag ska googla på dem och se vad det är för fel på dem. Varför växer de in i vattnet? En brygga, en till brygga. Och där är det en parkering för båtar. Motorbåtar och allt möjligt där. Titta. Man kan promenera här och lyssna på en ljudbok. Eller man kan lyssna på en podd och gå runt i Stockholm. Det är jättelugnt. Sen det finns inte så många bilar. Och inte människor heller. Kanske lite senare till kvällen så kommer det folk. Folk kommer ut. Nu är det ganska tidigt. De sover. Det var många som var lediga. Torsdag, fredag, lördag och söndag. Lång helg. Inte för mig. Igår var det fredag. Det kallas klämdag. Träden har fallit sakta nerför strandslänten. Sakta, kanske många 100 år. Så, i torsdags var det Sveriges nationaldag. Det är en röd dag i Sverige, alla är lediga. Sveriges nationaldag. Fredag är en klämdag. Då är det många som är lediga. Men inte alla. Och sen, man passar på att ta semester. De fiskar. De står och fiskar. Intressant om det finns, under broar finns det fisk. Eller hur? De som är duktiga på att fiska. Här kan det finnas fisk. Varför var de lediga? Vilka? Klämdagen. Man väljer att ta semester på fredag till exempel, när det är en klämdag. Man tar semester och då är man ledig i 4 dagar i sträck. Då kan man åka någonstans. Eller bara vila. Det behövs. Efter en lång vinter och en lång vår. Här låter det lite mer eftersom här är det biltrafik. Det är många bilar här. Det är en bilväg som går under. Det är tunnel där. Ser ni? Där är det tunnel. Så bilarna åker under staden. Och där är det Slussen så de åker upp. Eller Gamla stan. Och sen åker bilar ner igen i en tunnel. Det blåser också i mikrofonen. Ja. Jag har ingen mikrofon idag. Jag har glömt min mikrofon hemma. Vad ska jag göra? Var är kameran? Kameran är där. Jag undrar var mikrofonen är. Blåser det mindre nu? Kan ni säga? Jag täcker mikrofonen med min keps. Hoppas det hjälper. Det blåser mindre, men då fortsätter jag gå så här. Utan min keps mindre. Jättefint. Men som sagt, jag har glömt min mikrofon. Min fina mikrofon hemma idag. Titta vilken utsikt. Så där borta är det Kungsholmen. Det är Kungsholmen. Och här är det Stockholms central.
centrum. Sen är Kungsholmen, Tegelbacken. Under bron finns många maskiner här. Traktorer, släp, allt möjligt. Det som behövs. Det är som en stor parkering. Svårt att höra. Ja. Jag kan inte göra så mycket mer. Men. Det är inte bara blås utan det är helikopter. Det är helikopter. Och bilar och trafik. Därför blir det lite svårare. Vart ska vi gå? Vi går den vägen. Mycket bra. Sen jag går med kepsen framför min mobil. Men det är bra, det funkar. Här ligger det rester. Det är virke. Någon har byggt här någonting. Jag vet inte vad. Det finns ju ingenting. Där finns det mer virke. Brädor. Det här är rester. Så, men jag vet inte vad de byggde här. Skräp, ja. Byggskräp. Här ligger det mer. Det är brädor i olika storlekar. Men de kanske ska bygga en uteservering här. Det finns inget café i närheten, men ja, jag vet inte. Eller kanske en bänk så att man kan sitta och njuta. Det är en fin utsikt här också. Där borta, ser ni? Vad är det där? Det är en grupp människor. Food truck, ja. Det kanske är en bra plats. Det kanske är det. Det kommer en så här kiosk. Matvagn. Vad kan det vara på svenska? Så de kommer hit och då kan man ha en uteservering. Vi tar en trappa upp. Och så kan vi titta lite grann. Där borta är det Gamla stan. Vi går över vägen. Här är det ett övergångsställe. Och så fortsätter vi vidare. Jag tror vi går dit. Det är bättre. För att gå över måste jag trycka på den här knappen. Så. Och nu ska vi vänta på grön gubbe. Nu är det röd gubbe. Vi måste vänta på grön gubbe. Och då kan vi gå över på andra sidan. Är det gratis att köra bil? Måste betala skatt. Vad ska jag säga? Man betalar skatt på allt. Det finns till och med skatt. Man betalar en avgift för att köra in i Stockholm. På sommaren finns det ingen avgift. För att åka bil i Stockholm måste man betala avgift. In i Stockholm och ut från Stockholm. Stadshuset. Det här är Stadshuset. Stadshuset är fint, men när himlen är grå, då ser det ut så här. Trängselskatt, exakt. Trängselskatt. Skatt, här, där. Varje år. Nu är gubben grön. Nu kan vi gå över vidare. Så man betalar skatt. Och det är mycket på allt. Och det är bra. Tycker jag. Skatt är bra. Här är det också grönt. Så nu går vi över här också. Där är det en grupp människor som går. En grupp turister kanske. Eller en klass. Ett café. Med uteservering. Och med stolar. Man kan sitta på de här stolarna
och titta på stadshuset. När det är finare väder då kan man verkligen njuta. Men man kan njuta redan nu, även när det är grått. Titta, ni ser inte så mycket, jag förstår. Här är ett café och även en kassa. Här kan man köpa biljetter för sightseeing. Vad heter det på svenska? När man åker runt. Det är på båtar. Man kan ta en biljett till en båt. Man kan åka till Sigtuna. Utflykt. Tidtabell, Strömma kanalbolaget. Man kan åka till Sigtuna. Där brukar vi promenera. Eller hur? Så och alla pratar engelska. Skokloster är också i Sigtuna där. Och Birka och allt möjligt. Så man kan köpa en biljett och så kan man ta den här båten och åka någonstans och kolla runt. Det är mycket fint. Det kan jag säga. Det är mycket fint. Det är bra när det är lite mulet. Då blir det inte lika varmt där inne och sitta. Strömma kanal. Det är många båtar. Det är många båtar. Och flaggorna vajar. Var är Gamla stan? Gamla stan är där borta. Och vi är inte ens i närheten. Eller ganska nära. Men vi fortsätter. Någon har tappat sin tröja. Nu hänger den här. Här är det också bygg. De bygger, renoverar. Kajplats 3. Och det finns en tidtabell till Birka. Jag har inte varit där. Det står Birka, Vikingastaden. Det är många båtar, många turer. Eller det är nej, det är inte så många. Det är olika hållplatser. Det här är hållplatser där den båten stannar. Och det är söndag, lördag, söndag. Daily varje dag. Så man måste förstå engelska för det. Det här är på engelska, okej. Här är det på svenska säkert. Det finns ingen tidtabell på svenska. Okej. Hur mycket kostar det att hyra en cykel i Stockholm? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag vet faktiskt inte så mycket. Det här om priser, vad man kan göra, köpa och vad man kan äta. Jag brukar inte vara i Stockholm så ofta. Bara när jag har en live. Vad kostar betyder utflykt på svenska. Så man rundtur. Ja, det låter bra. Rundtur. Här kan man gå över till Gamla stan. Kanske. Men vi ska ta den vägen. Under den stora bron. Tills jag vill besöka Birka i sommar. Det kanske är en bra idé. För att jag och min familj, vi vill som sagt utforska lite Sverige. Och då kan Birka vara en bra plats. Vi vill åka lite längre ifrån Stockholm. Kanske till norra Sverige. Vi vet inte, vi har inte bestämt oss. Men här i Sverige i alla fall. Det är bussar som brummar. Där är det Stockholms centrum. Och där borta är det Gamla stan. Det är Gamla stan. Här kan man se det är mycket folk. Det är mycket mer folk än på Kungsholmen där vi gick. Vi kan träffas i Birka. Jag vet inte. Det kan vi väl. Jag vet inte om det
Mycket folk där. Är det stort eller litet? Det kanske är en jättestor plats. Här är det också cyklister. Man ska akta sig för cyklister så att man inte blir överkörd. De cyklar jättefort. Faktiskt. En glasskiosk. Vad kostar glass? Med våfflor. Det här är våfflor. Churros. Nutella 125 glass. Glass. En kula kostar 49 kronor. 2 kulor kostar 65. Och 3 75. Men 3 är ganska mycket. Eller hur? Mjuk glas. Det här är kulor. Det här är mjuk glas. Det blir mycket glass. Glas, det är det vi dricker vatten ur. Man kan hälla vatten till exempel i ett glas. Och då dricker man, eller fönsterglas, ruta. Och glass, det är det vi äter. Det är det eviga problemet. Glass eller glas? Extremt dyrt. Ja, men det är ju det. Det här är centrum. När det är inne i stan, i centrum, då blir det lite dyrare. Extremt dyrt. Där borta är Gamla stan. Vart ska jag gå? Höger eller vänster? Eller rakt fram? Men klockan är faktiskt ganska mycket. Vi får se. Jag går över här. Det är bättre. Jag trycker på knappen. Och nu väntar vi bara. Nu får ni titta på mig. Klockan är mycket. Ja, vad tyckte ni om promenaden? En fin promenad, eller hur? Jag ska fortsätta faktiskt. Jag tänkte promenera i Gamla stan. Det tog en timme för att komma hit. Och vi är inte ens framme där. Nästa gång ska jag börja från Gamla stan. Det blir bättre, eller hur? Då hinner man se lite. Då ska vi se. Nu kan vi gå över. Det var mycket intressant. Jag gillar promenader med er. Man har en ursäkt att komma ut själv och promenera och prata lite. Prata svenska med er, så många från hela världen. Eller hur? Okej, hörni. Tack så jättemycket för den här promenaden. Den fina promenaden. Det var inte varmt, det var inte kallt, kan jag säga. Det känns som att det är plus 20 grader nu. Det är inte kallt alls. Och solen skiner inte, det är därför det är inte så varmt. Men när man promenerar i en stad, då är det bättre när det är lite svalare. När det inte är så mycket sol. Blir det för mycket sol, då är det svårare att gå, eller hur? Svårare. Någon gång blir det i Gamla stan. Tack. Locket hår. Det är inte locket, det är våget. Jag gjorde, ni vet så här, när man tittar på TikTok eller Instagram så gör de så här. När man tvättar hår. Jag gjorde så. Jag gjorde inte så mycket mer. Så blev det så här. Det var första gången jag testade bara. Okej, hörni. Tack så jättemycket för idag. Det börjar regna. Ja, det börjar regna lite. Men i alla fall, vi ses nästa lördag. Okej? Samma tid. Samma plats på YouTube. Ha det så fint. Ha en fin lördag och en fin söndag och en fin vecka. Ha det bra. Hej då. Får
ett café. Ja, men det ska jag göra nog. Jag ska sätta mig på ett café och vila mina ben. Jag har gått så länge, så mycket. Okej hörni, packa. Hej då.